Ja, då var det dags att gå igenom fördiagnosen. Första uppgiften var 7 gånger 9 och 7 gånger 9 är 63. Nästa är 48 dividerat med 100. Om man ställer upp den, 48 dividerat med 100, så kommer varje nolla att flytta ett kommatecken ett steg. Så då blir det 2 nollor blir 0,48. Alltså 100 gånger mindre. Och 48 hundradelar är det samma som 0,48. Och det är samma sak som 48%. 0,5 gånger 30. Ja, man kan ta 5 gånger 30. Då blir det 150. Och så en decimal. Då får man 15. Och 0,5 gånger någonting, då tar man reda på vad som är hälften. Hälften av det. Och 0,5 gånger 30 blir hälften av 30, 15. 3 minus 0,3. Det är kanske lättare om man tänker 3,0 minus 0,3. Och då får jag det till 2,7. 1000 gånger 0,24. Varje nolla flyttar decimalen ett steg och gör den 10 gånger större för varje nolla. Då blir svaret alltså 240. För jag flyttar en decimal 1, 2, 3 steg. 0,24 blev 1000 gånger större. I nästa uppgift så är det räknereglerna. Vad ska jag räkna först? Jo, multiplikation räknar jag först. Om ni ritat upp den här gubben förut så har ni ögonen som är multiplikation och division. Sen har ni addition och subtraktion. Och multiplikation ska räknas först här. Då får vi 14 minus 12 och det är lika med 2. Nästa uppgift så har vi två olika bråktal, 3/4 plus 1/2. Det är mycket lättare att räkna addition om man har samma nämnare. Så 3/4 plus 2/4 istället. Jag har förlängt det ena bråket med 2. Och nu är det betydligt lättare att räkna det. Då tar man täljarna för sig. 3 plus 2, det är lika med 5 fjärdedelar. Och det är detsamma som 1/2 och 1/4. I nästa uppgift så har vi först minus 2. Det betyder att den är negativ. Så vi har minus 2, om vi tänker temperaturer, plus 3, då får vi 1. Och 1 minus 7, det blir minus 6. I nästa uppgift så har vi 1,5 dividerat med 0,03. Då hade jag multiplicerat med 100 för att inte ha ett decimaltal i nämnaren. Så jag multiplicerar med 100 upp och nere. Jag förlänger alltså. Då får jag 150 dividerat med 3. Och 150 dividerat med 3, det blir lika med 50. I nästa uppgift är det räknereglerna igen. Och ni ser gubben här nere. Vi ser honom. Vad är det man ska räkna först? Jo, parenteser. Och parentesen här, 10 plus 6 ska vi räkna först. Och då blir det 16 dividerat med 2 och svaret blir 8. 65 gram i kilo. Ja, 1000 gram är lika med 1 kilo. Och vi har inte 1000 gram. Vi har inte ens 100 gram utan vi har 65 gram. Och omvandlingen mellan dem är kilo, hekto och så har vi gram alla längst bort. Och mellan kilo och hekto så har vi 1 steg och mellan hekto och gram så har vi 2 steg. Så det är alltså 3 steg för decimalen. Då får vi 0,065 kilo. 2,52 plus 0,7. Ja, det är nästan lättare om man sätter på en nolla så att vi har 100-tal i båda. 2,52 plus 0,70. Vad är då 70 plus 52? Jo, det blir 122. Så 1,22. Och då blir svaret 3,22. 20% av 80.
Ja, 20% är detsamma som en femtedel. Så man skulle kunna ta 80 dividerat med 5. Och då är 8. 5 i 8 går en gång. Jag har en rest på 3. Och 5 i 30, det är 6. Så svaret är 16 kronor. Jag skulle också kunna ta 10% av 80. Då blir det 8. 10% är lika med 8. Och sen 20% är då dubbelt så mycket. Det blir 16 kronor. Och man skulle också kunna multiplicera 80 med 0,2. En omvandling av milliliter till deciliter. Ja, då har vi först liter, deciliter, centiliter och milliliter. Och det är ett steg mellan varje. Det är 10 i storleksskillnad mellan varje. Och om jag har milliliter och ska gå till deciliter, då måste jag hoppa 2 steg med decimalen. Då får jag alltså 0,25. För 2 steg är där och sen en till. 0,25. 0,5 gånger 0,05. Jag först multiplicerar 5 gånger 5. Då får jag 25. Sen får jag räkna antalet decimaler. Jag har en decimal här och jag har 2 decimaler där. Då måste mitt svar ha 3 decimaler. Man adderar alltså decimalerna. Då får jag 0,025. Och 12 dividerat med 20. Ja, stryker jag nollan och sätter på ett kommatecken. Så får jag då 2 i 1. Det går 0 gånger. Och sen har jag ett kommatecken. Och 2 i 12. Det går 6 gånger. Jag får 0,6. Och 0,6 är detsamma som 60%. Jag hade också kunnat tagit 12 dividerat med 20. Och så förlänger jag bråket med 5. För om jag får nämnaren att bli 100. Nämnaren är då 20. Om jag får den att bli 100 kan jag se hur många procent det är. Då får jag 60 i täljaren och 100 i nämnaren. Och 60 hundradelar, det är samma sak som 60%. Vi har ett klockslag här nu. Hur långt är det mellan 12:42 och 17:06? 12:42 till 13 tar till första heltimmen. Då blir det 18 minuter. Och sen så ska vi ha från 13 till 17. Då blir det blir 4 timmar. Och sen så har vi ytterligare 6 minuter. Då får vi 4 timmar. Och 6 plus 18, 24 minuter. I nästa uppgift ska man se vilket som är störst och vilket som är minst av talen. Om man ger dem lika många decimaler så är det mycket lättare att se. Då kan man tänka sig att vi har 0,300, 0,299, 0,310, 0,309 och 0,319. Då är det lättare att se vilken som är störst och vilken som är minst. Störst blir då 0,319. 0,319. Och minst, ja, det blir ju då 0,299. Nu ska man beräkna 3500 gånger 0,07. Då blir det lättast om jag ställer upp det där. Då tar jag och skriver 0,07. Och 3500. Och då har jag 5 gånger 7 blir 35. Och 5 gånger 0 är 0 plus 3. Där har vi 3:an. Sen så tar jag 3 gånger 7. Det blir 21. Och adderar det här då. Först kommer nollorna ner. Sen är det 5, 4 och 2.
och 2 decimaler så blir det 245. Så svaret blir 245. I nästa uppgift så är frågan hur stor är triangelns omkrets? Triangeln är här borta. Och omkretsen så får jag addera 3,9 med 3,5, 2,5 med 3,0. Det är alltså runt triangeln. Och gör jag det så får jag, då blir det 12,9. Centimeter. Men hur stor area har den? Jo, arean från triangeln. Vi tittar närmare på den. Arean för triangeln, det är arean lika med basen gånger höjden dividerat med 2. Och basen, det är 3,5 plus 2,5. Det blir 6. Så arean blir 6 gånger höjden, 1,7 dividerat med 2. Och 1,7 gånger 6. Det blir 10,2. Och hälften av 10,2. Det blir 5,1. Så omkretsen för triangeln blir då 5,1 kvadratcentimeter. Förlåt, det var arean. 5,1 kvadratcentimeter. Sen ska vi beräkna en 3/8 dividerat med 2. Vad är hälften av 3/8? Man skulle kunna göra en invertering här. Genom att sätta en etta här under. 2 endelar, det är samma sak som 2. Så blir det 3/8 gånger en halv. Då räknar ut hälften av 3/8. Och då får vi 3/16. I nästa uppgift ska man räkna ut vad räntan är på 30 000 kronor under ett halvår. Om räntesatsen är 4%. Och 1% på 30 000. Det är detsamma som, vi lånar lite sidan här borta. 1% av 30 000 är lika med 300 kronor. Då är 4% lika med 1200 kronor. Men det är ett halvår. Och ett halvår blir då 600 kronor. Sen har vi priset på en vara stiger från 30 kronor till 39 kronor. Men hur många procent stiger priset? Ja. Då ska vi se här. Vi behöver ha skillnaden. 9. Så skillnad. Dividerat med gamla priset. Och skillnad var 9. Det gamla priset var 30. Och 9 trettiondelar. Jag skulle kunna dividera med 3 så jag får det i tiondelar istället. Då får jag 3 tiondelar. Och det är detsamma som 30%. Så då har priset stigit med 30%. Då är vi på nästa då. Skrivtalet 100 053 000. Ja, vi behöver 100 miljoner. Och sen har jag 53 000. Om jag kollar här nu så hade jag 53 000 och 100 miljoner. Då blir det 100 053 000 i siffror. Lös ekvationen. 3 gånger någonting plus 11 är 29. Då tror jag nästan det är lättare. Om vi subtraherar med samma tal på båda sidor. Vi tar bort 11 på båda sidor. Och vad har vi kvar? Jo, vi får 3x är lika med 18. Då är x lika med 6. Och testa den här du. Stoppa in 6 då. 3 gånger 6. Vad blir det? Det blir 18 plus 11. Stämmer. Det blir 29. Om vi tar nästa uppgift så står det beräkna värdet av uttrycket a minus 4b genom c. Och så får vi veta vad a är och b är och c är.
Då får vi stoppa in dem. A är 12, så vi har 12 minus 4 gånger någonting, ska vi säga 4 gånger 15, dividerat med 3. Och det här blir då lika med 4 gånger 15, det är 60. Så vi har 12 minus 60 dividerat med 3. Och det blir lika med 12 minus 20 som är lika med minus 8. Så svaret på uppgiften är minus 8. Och vad har vi kvar då? Vi har en fluga som är 5 mm lång och på en bild är 3. Och när man räknar med skala så det man ser 30 mm då, för vi ska ha samma enhet. Och det som är verkligheten är 5. 30 till 5. Men så skriver man skala det man ser kolon 1 då. Så vi måste dividera med 5 på båda sidor. Så jag dividerar med 5. Vad får jag då? Jag får då 6 kolon 1. Så skalan är 61. Hur lång tid hinner man köra? På 1 timme och 20 minuter om man kör i 60. Om man kör i 60 då hinner man 60 km i timmen. Så 1 timme är 60. Och 20 minuter, det är en tredjedels timme. Så 60 dividerat med 3 är lika med 20. Så totalt så har vi 60 plus 20. Och det är lika med 80. Förlåt. Nu försvann det där. Men det blir 80 kilometer. Det är vad man hinner på 1 timme och 20 minuter. Nu har vi den sista här vi ska förenkla. Vi får zooma in den så ska jag förenkla denna. Då tar vi första steget. Det är 3 gånger 3x. Och det blir lika med 9x. Och sen har vi plus. Och så tar jag 3 gånger 2. Det blir 6. Sen har jag minus. Och så kommer det en parentes då. 2 gånger en parentes. Så jag har minus. Så sätter jag en parentes. För detta jag kommer räkna ut. Så tar jag 2 gånger x. Det blir 2x. Och sen så har jag 2 gånger 1. Och det blir 2. Så plus 2. Och eftersom det är ett minustecken före så ändras tecknet inuti. Så förenklingen här nu blir 9x plus x minus 2x minus 2. Och så räkna ut så mycket jag kan. Så 9x minus 2x blir 7x. Och 6 minus 2, det blir plus 4. Så 7x plus 4, det var den sista uppgiften.